Jag har bestämt mig för att en gång för alla sluta upp med allt vad spel och vadhållning heter. Det kommer du aldrig att klara av. Ska vi slå vad? Vad i helvete är det här? Hur kan ni skriva en livförsäkring på en karl som har fyllt 104 år? Men snälla chefen, statistiken säger att det är väldigt sällsynt med dödsfall i den åldern. Jo, nog har Sven varit snåljämpen, nu börjar det gå till överdrift. Sist han var på auktion så ropade han in en gravsten och nu...